Ja, nej men alltså jag är ju inte alls vapenfixerad. Det är ju uniform och utrustning som är mitt intresse. Kan vi inte ha med dem? Det är för farligt. När jag står och pratar om Ukraina. Ja, men hallå! Välkomna hem till mig. Stig på! Känner som hemma. Där kan ni ställa av skorna. Snygga skor. Ja, tack så mycket. Du vet vad de säger. Om man bra skor kan man gå långt. Nu ska jag visa vad jag samlar på. Men innan så kan jag berätta om den här. Jag vet inte om ni kommer ihåg Christer Glenning. Trafikmagasinet. Det var min farfar. Och den här han målade. Och det är rätt kul för att han var emot motorcyklar. Han förbjöd faktiskt min far från att skaffa en motorcykel. Men ändå målade den en annan anledning. Ja, det är lite att tänka på. Men nu ska jag visa vad jag samlar på. Häng med. Ja, jag tror ni fattar vad det är som gäller direkt när ni kommer in här. Det är att jag är en samlare, jag är en möp och jag är ju faktiskt en nörd av rang. Så jag tänkte berätta lite om vad jag samlar på, vad mina hobbies är och varför jag håller på med det. Så jag hoppas att ni vill hänga med. Vi kan ju börja berätta om den här då. Här har vi andra världskriget. Vi har en uniform och utrustning tillhörande en jugoslavisk partisan. Och det här är en av de huvudinriktningarna som min förening i Sverige reenactar. Majoriteten av utrustningen och uniformerna kom från Tyskland och Italien som var partisanernas fiender. De erövrade helt enkelt fiendens uniformer och så hade de sina egna mössor. De sydde dit en röd stjärna och sen slogs de i de här uniformerna och utrustningen. Här har vi en Carcano, kavallerimodell, ursprungligen till italienska armén som de jugoslaviska partisanerna övertog i mängder. Det här är en reproduktion. Den här är inte i funktion utan det här är ett teatervapen skulle man kunna säga. Och det är lite det som reenactment är. En teater. Jag skulle vilja likna det vid en improvisationsteater. Jag skulle vilja likna det vid en improvisationsteater. Jag testar så här då. Nej, vad fan heter det? Improvisation. Ja. Och det är lite där reenactment går ut på. Jag skulle vilja likna det vid en improvisationsteater utan publik. Och det är lite därför jag håller på med det. Jag vill ikläda mig en roll. Jag har alltid varit en teaterapa. Och jag vill försöka så gott det går att leva mig in i den här tiden när de hade det. Och jag brukar också jämföra det vid att kolla på en skräckfilm eller åka en berg- och dalbana. Att du får upplevelsen, du får skräcken lite. Men det är inte förenat med livsfara. Och sen en annan anledning det är att jag vill utbilda folk. Det är därför jag deltar på publika event. För då kan man ta med utrustning, uniformer och berätta för besökarna. Hur såg det här ut? Varför slogs de? Och vad slogs de i? Och hur såg det egentligen ut under kriget? Andra världskriget är mitt huvudfokus när det gäller reenactment och historiskt återskapande som det så fint heter. Men det är absolut inte det enda jag samlar på, som ni kanske har märkt. Så nu ska jag visa lite mer. Ja, samlar ju på Connoisseur, om ni känner till den. Jag samlar också även på Thrasher. Man har skate-tidningar. Masker är någonting annat jag samlar på. En grej som är kul att samla på i vuxen ålder och ett minne från skoltiden, det var ju POG. Alltså man har ett gäng, det är alltså papp, runda pappskivor liksom. Sen lirar man. Ja, nu vann jag ändå bara. Men jag kommer ihåg en gång på skolgården så hittade jag ett helt rör fullt med såna här äkta POG. Och då hade man ju liksom vunnit jackpot kändes det som. Sen spelar jag visserligen bort dem där på en kvart på skolgården då. Och sen dess är jag spelmissbrukare. Men nu hörni, nu är det dags att se where the magic happens. Ja, en av de största detaljerna när det gäller reenactment eller återskapande eller samlande i lag är ju att ha autentiska vapen. Och det här är givetvis inga riktiga, det här är ju så kallade airsoft-bössor. Och det är rätt kul för det var så jag började med hela prylen. Du vet, man körde lite söndagsspel i början av 2000-talet. Kutade runt i någon woodland från ÖB och hade någon gammal bössa. Men sen blev det ju mer och mer att man ville ha autentiska grejer för att få rätt känsla. Och här har vi då en AKMS, ursprungligen en polsk bössa, den här, exakt där då. Och den här användes bland annat av kroatiska och bosniska styrkor under kriget på 90-talet. Inga serber? Nej, de använde ju Sasta va? Ja, just. De hade sina egna prylar. Ja, just. Sen har vi här då. Om ni har lirat Call of Duty känner ni igen den här rackan. Det är en M4 med 3 miljarder tactical grejer på.
Och det här är ju då ja, den typen av vapen som många förband använde under Operation Iraqi Freedom 2003. Främst 82nd Airborne, 101st Airborne och förband i den kalibern så att säga. Och det här är också en airsoft-bössa. Dock med en hel del originalprylar som jag har fått, eller fått och fått, men Real Fake Guns på YouTube har hjälpt mig med det här. Sen har vi ju den här då. En riktig klassiker, M16A2. Användes främst under 80-talet men även en bra bit in på 2000-talet, bland annat i Irak. Också airsoft-bössa, köpte av en kille i utanför Bollebygd. Nej, men om vi kikar här lite då, så har vi ju då kroatiska prylar från kriget på 90-talet. Och ni ser att det är väldigt amerikaniserat. Ni har M1-hjälm i er DL-dok. Ni har en väst i Woodland. Och ni har en Woodland-uniform. Denna skillnad egentligen här med jänka-grejer, det är liksom att de använde öststatsvapen och hade egen insignia då. Men de var väldigt amerikaniserade i framtoning när de såg ut och sådär. Klassisk walkie-talkie. Vad kommer ni ihåg om ni har kutat runt i skogen? Nej, men om jag får vara lite seriös, så jag känner ju att jag har nästan gått över mer och mer på samlande nu. Och jag vet många inom reenactment-svängen som kanske inte tycker det är lika kul längre att springa runt i skogen och leka krig när det faktiskt pågår ett rätt stort krig, 80 mil från Sveriges gränser. Men med det sagt tycker jag ändå det är viktigt att fortfarande levandegöra historien och bevara minnet från krig och konflikter. För det är ju faktiskt saker som har hänt, folk som har lidit och deltagit i de här krigen. Fokusera på andra världskriget som reenactment, för det är ändå så pass lång tid sedan. Och man har en pass distans till det, men det är ändå historia, så att säga. Eller det är ändå så pass nära som att det känns levande, liksom. Visst, sen kanske man börjar med bronsålders reenactment någon gång. Kuta runt i ett höftskynke och ett spjut. Får vi se. Nej, men som alla hobbies så är det väldigt lätt att impulsköpa grejer. Och det här kanske är ett praktiskt exempel på det. Jag har halva Sydafrikas armé här i garderoben, liksom. Jag snubblade över sydafrikanska Tradera. Och då kan man säga att jag satte sprätt på pengarna. Ni ser ju, det är ju liksom fem kompletta uppsättningar här. Så att, ja, jag vet inte. Behöver jag någon dag ha lite cash, så då har jag det här, en rainy day fund. Eller vad säger ni? Vad är det för något? Det här är uniformer och utrustning från det så kallade börskriget, eller gränskriget, i Namibia och Angola på 80-talet. Det här var något jag bara halkade in på. Jag vet inte riktigt varför jag har det, men det var väl ett impulsköp av rang, kan vi säga då. Och det är lätt hänt när man har en sån här obskyr hobby, att man kan bli lite förköpglad ibland. Så börja med frimärksamling, det är det enda jag kan säga. Inte det dyrt då? Ja, det vet jag inte. Dyrt med porto. Ja, det är sant, dyrt med porto. Nej, men så att det här var, här har vi dem av någon anledning då. Så vill ni köpa er och höra av er. Tack. Vad är Rhodesia-brallorna? Nej, jag har inga jävla Rhodesia-shorts. Sluta ljug, fram med Rhodesia-brallorna. Det är då en klassisk kavallerihjälm. Amerikansk modell. Jag erbjöd mig faktiskt, jag hade flera såna här förut, och skickade med dem till en polare som åkte ner med bistånd till polska gränsen till Ukraina. Men de tog inte emot någon militär utrustning av någon anledning. Och den här är ju en riktig kevlarhjälm liksom. Så att, men. De här kallade de ju för Fritzhjälmen på grund av anledningen till att den såg ut så här liksom. Som tysk hjälmar då. Men den här, det känner ni igen om ni har gjort värnplikten i Sverige liksom. Vi har ju liknande hjälmar här då. Men det här är ju mer samling. Det här är aldrig något jag skulle reenacta. Med tanke på att det bara är 20 år sedan. Liksom. Och väldigt många som fortfarande påverkas av USAs invasion av Irak. Då. Men det är ändå en samlingsområde. Som så mycket annat. Ja, den här hjälmen användes under Operation Desert Storm och även i Somalia. Klassiskt chocolate chip camouflage. För att det såg ut som, ni vet, såna goda kakor med chocolate chip liksom. Sen vet jag inte hur jävla mycket de såg ut, så de kakorna. Det får ni väl köpa ett paket på ICA och avgöra själva. Nej, här har vi lite blandad utrustning för andra världskriget. Ja, mina flesta andra världskriget-grejer har jag hemma hos en kompis som har en stor lagerutrymme. Men jag tog med några prylar för att visa er då. Sådär då. Men den hade jag ju på skyltdockan då vi gick igenom tidigare. Ja, Red Dawn kan man ju alltid cosplaya om man är sugen. Då skulle det kunna se ut så här. NASCAR t-shirt. Texaco keps och någon sunkig Woodland väst liksom. Sen är redo mot utrustning från Idaho eller Montana eller vart fan de bor någonstans. Wolverines! Skulle man kunna köra någon Wolverines-kille?
med ryskt krigsbyte och en M16. Så när man är redo att försvara Montana från den sovjetiska och kubanska invasionen. Ett annat huvudintresse jag har är att samla på amerikansk utrustning från tidigt 2000-tal. Afghanistan och Irak. Det tror jag har att göra med att man växte upp då och såg det på nyheterna och det präglar en på något sätt då. Så det är ett litet intresse jag har också. Är det någonting som du skulle kunna reenacta? Nej, jag tror faktiskt inte det. Nej, men det skulle jag inte kunna göra för det är för nära i tiden och det finns väldigt mycket veteraner kvar. Jag har faktiskt, mycket av det här har jag faktiskt köpt av veteraner och de tycker det är jättekul att det är någon som vill bevara deras del av historien och samla på det här. För det är ju faktiskt, ja det är ju 20 år sedan snart liksom, så tiden går. Den här västen köpte jag faktiskt av en veteran som hade en hot rod butik nu och så sålde han ut sina västar av någon anledning. Så den köpte jag från USA faktiskt. Samma sak med fickorna och allting och det var ju så kul för att i fickorna låg det kvar massa så här gamla saltpaket och prylar och vad heter det, den här sockerpåsar och grejer till deras kaffe och sådär. Så det är rätt kul. Och så här såg det ut på den tiden. Kulspetspennorna är inte original, de är från Clas Ohlson faktiskt, men jag kan tänka mig att de såg exakt likadana ut 2003. Ni som hade kulspetspennor 2003 får skriva till mig om det inte är korrekta. Men jag tror det. Var det någon favoritgrej som du samlar på dig? Jo, men det var kul att du frågade, för det har jag faktiskt. Att det, jag har ju samlat i många år och liksom man har ju klenoder och man har artefakter hit och dit. Men det här. Det här är den skeden som George W. Bush käkade med när han håller det här klassiska Mission Accomplished-talet 2003. Och den har jag i min ägo nu. Nej. Nej, men sen handlar det mycket om detaljer också. Att det är rätt prylar i rätt fack, så att säga. Och som granatfickorna till exempel. Det är lugnt. Det är en trapp bara. Det är en trapp. Har du de här glajerna när du åker till fjällen? Ja, jag har tänkt ha dem faktiskt. När jag... Men de är ju så jävla porösa där under. Luke, I am your father. Han säger faktiskt inte det. Han säger, no, I am your father. Kolla upp det, får ni se. Han säger ju faktiskt det. Det är samma sak i den här, E.T. Tror jag alla att han säger E.T. phone home. Men han säger egentligen E.T. home phone. Så det kan ni tänka på. Oerhört onödig kunskap, men vad fanns en... Ja, det kan väl vara en hobby där också, onödig kunskap, eller vad säger ni? Det blir retrobunker här. Ja. Tusen tack ska ni ha, hoppas att han är lika kul som jag. Men om jag får säga ett par sista ord, så börja inte med en hobby. Alltså, den är på tok för dyr. Ni kommer bli ruinerade. Så därför ska vi hitta på någonting helt annat nästa gång. Vi ses då, hej då! Så har vi lite lunch tycker jag. Ja, nu jävlar. Det är något vi har glömt. Och det är ju inte riktiga vapen det här, men det gäller ändå att man måste ha någon form av respekt med det här. Man vill inte att det ska gå överstyr liksom. Och en M16, så när man är redo att försvara Montana från den sovjetiska och kubanska invasionen. Vad är det, nordkoreaner? Ja, just det, men det är den... Remake? Ja, det var väl helt okej också. 80-talet är en klassiker, jag älskar ju Charlie Sheen. Är det här någonting som du skulle kunna tänka reenacta? Nej, jag tror faktiskt inte det. Varför bor de i Idaho eller? Montana eller? Är det? Ja, det är det. Jag hade en flickvän en gång som hette Montana. Det är nog lite för modernt för mitt smak. Jag kan inte stå på varandra. Jag ser så. Kommer det någon? Nej, jag tror nog inte. Nej, kanske var tantigt. Men säg. Nej. Sen då? Var du död nere? Nej, men... Vad sa? Ja, nu har den låst sig. Där, nu har den låst sig också. Där. Vad fan ska jag göra med det? Men vad fan? Nej, det har... Ja, du får bryta. Det ska bli det här som intro. Du får bryta här. Det jag ser så att säga, Desert Storm va? Nej, men vad sa du? Ska vi äta på riktigt nu eller? Nej, men vi kör det här också. Ska du visa det här också? Nej, det där är bara skit. Men det är en rysströja. Ja, men... Filma inte då! Nej, men filma inte nu. Du måste väl ta mitt tillstånd. Ja, jag vet inte. Nu kommer någon säkert som jobbar i någon klädbutik skratta åt mig och bara... Det är sådär är det inte. Man klär en torr... Klär en... Vad fan är en butikstor så. Han gör helt fel, den killen. Pip! Fan, det
vet jag att Ludvig kan fixa nu. Nej, kan du dra eller? Du stör. Jag måste göra några jobbgrejer innan vi kan fortsätta. Vad fan är det här? RH Stör Glänning. 15 säsonger, 2000 avsnitt, eller vadå? Stick! Det där sista var skitdåligt. Mm, vi tar det igen då. Vi kan ta hur många gånger som helst. Jag älskar att det ska ändå vara en sån här... En allvar. Det är lunch snart. Om jag säger frågan då. Vilken är din absoluta favoritsak som du har samlat på dig? Jag får inte någon Tippex. Nej, Tippex! Nej, jag får någon annan grej. Iväg med dig! Iväg! Schas! Fan. Ja, börja aldrig med Airsoft, ni som tittar, för det är... Fan. Ja, det var ju rätt kul. Så ska vi se. Börja med ridning eller någon annan lättare hobby istället, för det här är bara ett jävla gissel. Slänger du den där? Ja, klättring funkar också. Frimärksamlande. Myntsamlande, ja. Allt som inte krävs att ni gör bort det så här när de kommer hem till er och filmar. Går du igång på att klä upp det? Vad sa du? Går du igång på att klä upp det? Nej. Vadå? Nej, jag ska gå på kondensörs. Kondensörsträffa? Ja. Mår du bra när du har uniform på? Om jag mår... Bra? Nej, jag... Har du uniform på dig? Jag mår bra och mår bra. Det är väl inte vad du menar med jag mår bra. Så! Nu är det bra, va?